välkomna till veckans andakt. Söndagens tema var medmänniskan. Jag har valt att läsa söndagens episteltext. Den hämtad ur första Johannesbrevet, kapitel 4, vers 7-10. Mina kära, låt oss älska varandra, ty kärleken kommer från Gud. Och den som älskar är född av Gud och känner Gud. Men den som inte älskar känner inte Gud, eftersom Gud är kärlek. Så uppenbarades Guds kärlek hos oss. Han sände sin enda son till världen för att vi skulle få liv genom honom. Detta är kärleken. Inte att vi har älskat Gud, utan att han har älskat oss och sänt sin son som försoningsoffer för våra synder. Vi är många människor som ska leva tillsammans på relativt liten yta numera. Människan blev till i ett helt annat sorts ekosystem där vi levde i byar med omkring 30-60 individer tillsammans. Efter det har antalet av oss vuxit. Teknologierna vi använder har avancerat. Men vi som människor har inte utvecklats så mycket. Vi har gått från att leva i grupper om cirka 40 individer där alla kände alla till att leva i grupper om 100 till tusentals där vi egentligen inte känner varandra alls. Ser vi på klimatet i samhället idag är det fullt av friktion mellan människor. På nätet blir det extra tydligt. Kommentarstrådar är ofta fulla av negativitet och aggression, vilket bara bidrar till redan sagd friktion. För att vi ska klara av denna omställning måste vi inse att vi alla är en del av samma bild. Eller alla är vi en pusselbit i det stora pusslet. Vi behöver fokusera på att lyfta varandra. Av var och en efter förmåga, åt var och en efter behov. Tack Gud att du är fader för allt. Tack att din hand är så stor att den omsluter universum. Tack att din hand är så stark att den lyfte Jesus ur graven. Tack att din hand är så svag att den fick sår för vår skull. Tack att din hand är så varm som en fågels bo. Tack att din hand också rymmer oss. Tack Gud att ditt namn är underbar i råg, väldig Gud, evig fader, fridsförste, frälsare, hjälpare, livgivare. Tack Gud att du är vad du heter. Hjälp oss av nåd att vara värdiga namnet kristen.